Direktdemokrati kan ses som en spännande och engagerande form av styrning som erbjuder flera potentiella fördelar för Sverige. Här är några anledningar till varför det skulle kunna vara det bästa som kan hända. Ökad medborgardeltagande. Direktdemokrati uppmuntrar fler människor att delta i beslutsprocesser. Genom att låta medborgarna rösta direkt på viktiga frågor känner de sig mer involverade och ansvariga för samhällsutvecklingen. Bättre beslut. När medborgarna får möjlighet att rösta direkt om frågor kan besluten bli mer representativa för folkets vilja. Det kan leda till mer genomtänkta och relevanta lösningar som återspeglar befolkningens behov och önskemål. Minskad politisk alienation. Många människor känner sig idag avskurna från den politiska processen. Direktdemokrati kan motverka detta genom att ge medborgarna en verklig chans att påverka och forma sin framtid, vilket kan öka förtroendet för politiska institutioner. Större ansvarstagande. När medborgarna direkt deltar i beslutsfattandet kan de bli mer medvetna om konsekvenserna av sina val. Detta kan leda till en mer informerad och ansvarsfull väljarkår. Flexibilitet och innovation. Direktdemokrati kan möjliggöra snabbare och mer flexibla beslut, särskilt i frågor som förändras snabbt. Medborgarna kan reagera på aktuella händelser och behov, vilket kan leda till mer dynamiska och innovativa lösningar. Minskat inflytande av lobbyister. Genom att ge medborgarna makten att rösta direkt kan det minska det negativa inflytandet från lobbyister och storföretag eftersom besluten fattas av folket istället för av en liten elit. Stärka det lokala engagemanget. Direktdemokrati kan också vara särskilt effektiv på lokal nivå där medborgarna har en direkt förståelse för sina samhällens behov och kan fatta beslut som är specifika för deras situation. Ökad transparens. Direktdemokratiska processer kan öka transparensen i beslutsfattande genom att allmänheten får mer insyn i vad som diskuteras och beslutas, vilket kan bidra till en mer informerad och engagerad befolkning. Sammanfattning, direktdemokrati erbjuder en möjlighet att återkoppla makten till medborgarna, skapa större engagemang och ansvar, samt utveckla en mer representativ och dynamisk politisk kultur. Om detta implementeras på rätt sätt kan det vara ett kraftfullt verktyg för att forma en bättre framtid för Sverige.